شوفها مترتينيو det här är C-nivå. Man kan tänka sig att det är ja, det är inte så svårt. Men det finns någonting som jag skulle vilja att ni ska förstå i den här uppgiften genom att använda vänsterled eller lika med högerled. Det måste vara hela tiden lika. Så vi provar så här. 2LG3 är lika med. Det måste vara, är det lika med LG9 då? Så man tittar på miniräknare. Så skulle vi visa här. Jag skulle visa med miniräknare här. Så skulle se ut så här. Här har vi 2LG3. Och sen LG9. Ser ni att de är exakt lika? Och det är också samma sak om vi använder den här sammanhanget. Lagen som vi hade. LG. X upphöjt till P är lika med P. LG X. Om vi kan använda den så har vi. Den måste gå upp. Så har vi LG. 3 upphöjt till 2. Och det måste vara, jag måste fråga fortfarande, LG9. Och det är LG9, är lika med LG9. Men den som är viktigt att ni måste förstå, redan här, de är redan lika här. Och hela vägen de är lika. Om någonstans de är inte lika, det betyder att den inte är en rot. Det är inte en rot. Jag ska prova med. -3. Var är min? Där. Med -3. X är lika med -3. Därför vi har provat redan med X är lika med 3. Så har vi vänsterled är lika med högerled. Så har vi 2LG. -3. Är lika med LG med LG9. Är det lika? Om man tittar på miniräknare, förut har vi pratat om det här att det finns ingen negativ, det finns ingen log för negativ. Aha, jag har inte visat er. Ska visa till er. Så här. Så att det verkligen att det bara handlar om. Ser ni att non-real error står där. Det finns ingen logaritm för en negativ. Och där redan är de är redan i den här de är inte lika redan. Så jag skulle inte fortsätta. Men kanske några säger till er, men om jag ska använda den som du har lärt mig Nick, att jag ska ta upp den, alltså -3 upphöjt till 2. Är de lika då? Och sen LG9 är lika med LG9. Och men de är lika här, säger ni sen då. Men det är inte det. Därför att de är inte lika redan från första början. Så det betyder att de aldrig blir lika. Om den från första början de är aldrig lika. Så kommentera Andys lösningsmetod och svar. Det betyder att -3 är inte en rot av den här. Ekvationen. Det är bara 3 som är rot. Jag skulle ta den här tillfället att visa er en graf för den här ekvationen. Den här ekvationen. Jag ska ta fram det då. Jag har skrivit så här. Exit. Jag har skrivit 2LG av. Jag skulle ta lite större där. Lite större till. 2LG av X. Jag har skrivit här. Sen draw. Som ni kommer att se nu. Den där punkten. Jag kan kanske visa. G-solv. Root. Så ni ser att. Min root. Jag ska visa. Min root är. Den där punkten är. 1 och 0. Och när har jag. Den kommer aldrig till den där andra sidan.
den här kommer aldrig till andra sidan. Och det är den som är bra med logaritmen. Den kommer aldrig på den här andra sidan. Ska vi titta? Jag ska visa till er. Ja, nej. Exit. Till exempel, jag ska ta först med exponential funktion. Och sen log av x. Den som är jättebra med, den här är exponential funktionen. Och den här är logaritmen. Och det kommer aldrig, det går aldrig att göra där. Den kommer aldrig att göra där. Träffa x där. Den kommer aldrig. Och just som ni ser också, t upphöjt till x har den motsatta som en logaritmen av x. Om jag ska skriva en till linje där. X. Den där, den delar graferna i två på något sätt. Den punkten är lika lång till de båda. Lång till de båda. Så allmänt, den kommer aldrig att träffa, gå på andra sidan. Alltså x blir negativ. Det är därför att negativ 3 är inte rot. Det är jätteviktigt att ni måste förstå med logaritmen. Det är därför jag visade nu.